Hej då. Hej då. Då händer det någonting. När jag gör det. Jag bara höll i knappen och valt. Visst. Jag skulle göra det här testet. Jaha, den där testet. Där mitt huvud. Åter upp och ner, var det? Ja. Den där var mer klassisk. Jag ska göra ett annat test. Då börjar jag inte slita dörren. Det ingår i experimentet. Det var inte jag. Men då var det jag.